som skulle flytta från huset 24. Tyvärr den där han bodde nyss ökat på hans hyra, och även ledes ohyran hade ökat sig i väggarna. Och därför en flakvagn han fick låna och spände för sin piga som lipade och dåna. Men själv han bar ner möblerna som munter och vig. Han var visst ingen ungkar med paraply och krage som flyttade lätt och ledigt. Nej, Larsson hade mage. Han levde som en herre med tvenne rum och kök. Herr Larsson hade klocka, en soffa, bord och stolar och kläder utan ände. Och pigan hade kjolar. Där jämte fanns det palmer, en fikus och en lök. Men trött han blev omsider, han bodde fyra trappor. Och sen han släpat ner en mängd sängar, stolar, kappor, så började han märka att kroppen ej var sval. När upp och ner han gått 134 gånger, så slet han av sig rocken och byxor och kalsonger och satte sig och svor i sin stökiga lokal. Ännu fanns det mycket som skulle ner på gatan, och Larsson satt och tänkte, det var väl ändå satan. Om ej på detta mojet jag snart ska få ett slut. Här står ju kvar en lampa och fyra karaffiner, ett tvättfat och en spegel och två små amoriner. Jag tror jag skickar skräpet igenom fönstret ut. Han gjorde som han tänkte, fast allting gick i stycken. Och sist igenom fönstret han slängde lilla jycken. Sen hyva han ut pigan som oförmärkt slang in. För grannarna han knäckte varenda fönsterruta, och jycken fanns det liv i, men pigan hon fick sluta både tjänsten hos herr Larsson och levnaden sin. Herr Larsson själv fick flytta in på holmen den långa, där rummen är och mörka och kusliga och trånga, med ganska lindrig utsikt åt Mälars vackra sjö. Och blir han än benådad är det till ingen nytta, ty Larsson har bestämt sig att aldrig mera flytta. Och hellre än han flyttar han lägger sig att dö.